vet du, med GFSen också. Han går, han är i nattläge. Ja, men han kommer ändra sig sen. Nej, han gör inte. Han gör inte. Det är det som är det märkliga. Vart tog du löst batteri? Nej, vi höll på med så mycket annat batteri. Ja. Jag ska pröva att göra det. Detta hittar du väl alltid? Det har jag gjort, sa han. Vad sa du? Det har jag ju gjort. Har du fått napp på gädda? Ja. Okej. Okay. Är det Veronica det? Ja, men. Ja. Ja, ja. Nu kör vi. Nu kör vi.